Jesus använde liknelser för att de som verkligen vill förstå ska förstå. Men de också som inte vill förstå så blir förvirrade. Och använde de liknelser som var väl kända i Israel. Det krävde inte man måste gå till universitet för att förstå egentligen. För att alla förstår direkt vad Jesus menade. Men framförallt för de som vill ta emot det han säger. Halleluja. Vem som växte i en by? Må Gud välsigna. Här folket skäms för att säga att de växte i by. Halleluja. Jag är också en del av dem. Så jag vet hur det fungerar. Halleluja. Så när jag läser det, jag förstår direkt vad Jesus menar. Halleluja. Temat för dagen är sänd är Guds ord. Halleluja. Och om du har penna och bok eller anteckningsblock så anteckna. Att jag går sakta. Halleluja. Temat är sänd är Guds ord. Halleluja. Och målet med det här är vi behöver förstå att Gud talar genom sitt ord. Halleluja. Gud talar genom sitt ord. Bibeln säger att i gamla tider Gud talade genom profeterna. Men i våra tider Gud talar genom sin son. Och sonen är ordet. Halleluja. Det är det vi läser i Johannes 1. I begynnelsen var ord. Ordet var hos Gud. Och ordet är jag ser någon som sover där veckan. Jag vill att alla ska lyssna. Halleluja. Jag har koll och tittar alla. Så börja säga till din kropp, idag du kommer inte att sova igen. Halleluja. Det andra vi måste förstå är att vi måste vara villiga att höra Guds ord. Men det räcker inte bara att höra. Vi måste också praktisera Guds ord. Halleluja. Kanske det är det som är svårast. Lyssna, alla lyssnar. Halleluja. Många till och med lyssnar med entusiasm. Men frågan är, praktiserar vi det vi lyssnar? Då är det frågetecken. Halleluja. Och då Jakob säger så här. Och det är många som läser det här versen. Du kan titta i din bibel. För att vi ska vinna på tid. Jakobs 1, 22-25. Vi läser de första versen och sen de sista. Var ordets görare, inte bara dess hörare. Halleluja. Inte bara hörare men görare.
Annars bedrar ni själva, alltså om vi bara hör Guds ord, hör predika och inte gör som det säger, vi bedrar oss själva, vi bedrar inte Gud. Halleluja. För att det är inte Gud som kommer att missa välsignelse, det är du som kommer att missa välsignelse. Halleluja. Det är därför han säger ni bedrar er själva. Och han säger att ni liknar som det som ser sitt ansikte i en spegel. Bozali lokola moto oyo azotala miroir elongene na miroir. Och vad gör man då? Asala gani? Man är fokuserad när man tittar på sitt ansikte. Kosa na miroir ata elongena ye. Våra systrar ibland de använder eller de använder basen na msomi gibi batiza ko bazo utiliser na nzela ya nani. Men så fort man lämnar spegeln. Na lo mango soko tikika kotala miroir. Hur ditt ansikte såg ut. Halleluja. Och då säger så här. När han har sett sig själv och gått sin väg, glömmer han genast hur han såg ut. Mais c'est lui qui aura plongé les regards dans la loi parfaite. Pardon. Soki sili kotala elongene na miroir sima akokosa balamu. Vi går till den sista där det står inte som en glömskörare utan som en verkliggörare. Han blir sålig i det han gör. Alltså om vi är de som har och gör, vi är lyckliga, vi är såliga i det vi kommer att göra. Så tror jag att oyo bazali koyoka pe ko mettre en pratique na oyo bazali koyoka wana tukozala na esengo na oyo bazali koyoka. Halleluja. Mettre en pratique. Halleluja. Så jag kommer att illustrera här i 4 saker. Ordet som är sede, det verkar i våra liv beroende på var det landar. Halleluja. Det beror på var det landar. Så alltså, det är inte beroende på den som predikar. Det är inte beroende på själva ordet. Men det är beroende på dig som tar emot var placerade ordet som predikas. Halleluja. Och det första är den här. Det vi läser om så. Den såningsman som gick ut. När han kastade en hamnade på vägkanten. Halleluja. Den andra, det föll i en stenig mark. Den tredje i tisla mark där det finns törnbuskar. Halleluja. Den första blev på vägkanten. Den andra på en stenig mark. Och den tredje det var i tisla. Men den sista det hamnade i en god jord. Och det som hamnar i god jord det är det som ger frukt. Halleluja. Det är det som ger frukt. Det är därför du så. Ordet som predikas är ofta beroende på var det landar. Halleluja. På var det landar. Det är det som är avgörande. Så du själv kan bara fundera.
När gudstjänare predikar här, ntango basali na nzambe ali koteya biso awa eller när du lyssnar predikar någon annanstans, so toza koyoka liloba bipai mosusu var landar predikan någonstans? liloba wana ezali kokweya wapi Halleluja. Var landar det? wapi Amen. Vi går tillbaka till den här vi läste. tozongi na lecture na biso Det står att sedan började han undervisa vid sjön igen. De samlade så många folk runt honom och han steg i en båt och satt ute på sjön medan folk stod på stranden. Han lärde dem mycket liknelse och i sin undervisning sådde han till dem. Amen. Amen. Alltså Jesus började undervisa. yesu abali koenseigner Och det kom mycket folk. bato ebele bayaki Och Jesus här han undervisar inte i synagogan som vi sitter i en kyrka. ye abana koenseigner na synagogue eza ndenge moko ndani tofani église Han predikar inte den tiden på en synagoga. na ntango wana bana koteya na synagogue Nej, inte i synagogan. na synagogue te na ntango wana Halleluja. Varför? mpona nini För att då de började hata honom. po ete bamana koyina ye De ville inte ha honom i sina synagoger. bali komona ye na basynagogue För att han talade sanningen som rörde deras po hjärta. ezali koloba vérité ezali kotushe mitema na bango Och fariserna som inte ville ha omvändelse, de ville inte ha honom att göra. bafarisien lokona baboye koserepartir baza kosepela na ye te Och Jesus började tala på torget. alors jésus abana koloba na baplace publique Och här när han började tala, ntango abali koloba att de såg att mycket folk kom till honom. babalika bato ebele bali koya epai yesu Han sa att nej, det går inte, så jag måste gå till en båt och för att kunna tala bra till folket. awi do malamu awa eza malamu te malamu nakende na nini na bamasuwa esika ya malamu mpona kosola na bato Så han stod i en båt och började tala till folket. afandi na kati ya masuwa nde abali koensegne bato Halleluja. Och han säger till dem, alobi na bango lyssna. boyokanga malamu Han bara, lyssna. boyokanga malamu Det här lyssna, koyoka oyo det är samma som lyssna och jag. eza lokola koyoka mpe kosalela Halleluja. Det är inte bara att du lyssnar och sen ingenting händer. ezaka teke oyoki apres eloko esalami te Lyssna. koyoka En såningsman gick ut för att så. ezalaki na mwana ndeko moko abimaki mpona akende kolona När han sådde föll en del vid vägen och fåglarna kom och åt upp det. ntango aye aloni nsima bandeke baye balia I Lukas evangeliet, för att det här berättelsen, det finns i Lukas och Matteus. lisese oyo eza na mokanda ya luke epi na matie I Lukas det står, den som föll på vägkanten, människor trampade på det. na mokanda liki wana biboyeke oyo ekuyaki na balabala bato babandi koniatana Halleluja. De trampade på det. baniati yango Alltså, det hade ingen möjlighet att kunna växa. donc oyo moyen ekola eza te Halleluja. För det första, det föll på en fel plats. ya liboso ekwei na esika na memabe Och sen att fåglarna kom och åt det. nsima bandeke baye balie yango Halleluja. Den är borta. ekei Vi kan inte förvänta oss att det kommer någonting där. donc tose espere te keloko mo ekosala mwana Halleluja. Du kan vattna, det är ingenting som kommer. meme kotiango arrosango otiango mai ekokola te Först det föll på fel plats. ya liboso ekwei na esika ya mabe Och sen fåglarna åt upp. nsima bandeke balie yango Halleluja. Han såg den andra, att en del föll på stenig mark. Det föll på stenig mark. Stenna. Men följ bara det sägs. En del föll i stenig mark. mosusu ekwei na mabele oyo ezalaki na mabanga Där det inte hade mycket mylla eller mycket jord. epa esika nini mabele ezalaki ebele Och det kom upp snabbt eftersom det inte hade djupt jord. alors ebimaki na mbangu loko ezalaki mpele na malamu natanga na bible
autre partie tomba dans un endroit pierreux où il n'avait pas beaucoup de terre. Éleva aussitôt parce qu'elle ne trouva pas un sol profond. Halleluja. Men den här solen steg sväcktes det och eftersom det saknade rot vissnade bort. Après Sima, Ntango moko ebimaki ebungaki. Jag kommer att förklara det lite senare. Sima En nakoexplika mo malamu. del föll bland tistlar och tistlarna sköt upp och vävde det så att det inte gav någon skörd. Une autre partie tomba parmi les épines montèrent et l'étouffèrent, et elle ne donna point de fruits. Det sista, men en del föll i god jord och det sköt upp och växte och gav skörd 30-fall, 60-fall, 100-fall. Och han sade, hör du som har hör att höra med. Halleluja. Yasuka ekwei dans une autre partie tomba dans la bonne terre. Nu vi ska förklara vad Jesus menar med de här. Alors on a expliqué Jésus alinga lobanini. Vid vägkanten, Oyo ekwei na nzela. kanske just nu de som sitter här, Tant mosusu lobande kufafandi awa. ordet går direkt till vägkanten. Liloba mbala moko ekei na kwe ya balabala. Halleluja. På vilket sätt? Na lolenge nini? Vi är här predikar, Tozali awa. men dina tankar är inte här. Me makanisa yo ezali awa te. Du tänker hemma, Ozokanisa ndako. du tänker på dina problem, Ozokanisa baproblème na yo. du tänker på dina fakturer, Ozokanisa bafacture na yo. du tänker på uppehållstillstånd, Ozokanisa na séjour. du tänker när du ska gifta dig. Ozokanisa na kobala mokolo nini. Halleluja. Så du är inte här. Ozali awa te. Det är bara kroppen som sitter här. Eza obele les autres mtefandi awa. Halleluja. Och det som är fruktansvärt är att Satan själva vet. Eza som parce que Satan ye moko ayebi. Det är därför det står. Yango nde bakomi. Så fort det faller där vid vägkanten, Soki ekweyi kaka na long chemin. han kommer snabbt och ta upp det Yaye moko azwi yango genom fåglarna. na nzela ya bandeke. Halleluja. Alltså, de är sortens människor. Bato ya bongo De kan sitta i en kyrka bakoki kofanda kati na eglize 2 år, bambula mibale 3 år, misato 4, minei till och med 20-25 år. sina ba 20 à 25 ans. Det blir ingen förändring. Changement moko te osala. Det blir samma människa, ni vet. bakozalaka lolenge moko. Halleluja. Halleluja. Och folk är där och säger, men du, vi vet att du är kristen. Me bato ba bibele yo eza mokristo Du predikar till och med. mpe oteyaka Du sjunger. oyembaka Men kasi eftersom ordet hela tiden faller vid vägkanten, lokola ezali mokobele na kwe ya balabala det kan inte förändra det. ekoki kochange te. Halleluja. Men ordet uppgift, Mais devoir na liloba det är att förändra ditt liv. échanger bomoi na yo Förvandla det. et transformer yo. Halleluja. Halleluja. De som kände dig igår, Oyo bayebaki yo lobi när du träffade, ntango bakutani de sa att verkligen det är det som förändras. bana balaki ya solo ndeko mpenza achange. Det är någonting som har hänt i hennes eller hans liv. Donc na bomoi eloko moko esalami. Halleluja. Halleluja. Men så är det inte hos många. Mais bana ndeko ebele eza bongo te. Varför? Mpona nini? För att predika hör man. Liloba litera bazali koyoka. Predikanter predikar. Bade bazali koyoka. Men problemet är Mais le problème ezali att ordet liloba hamnar på fel plats. ezokwea na esika ya mabe På vägkanten. na kwea balabala. Och man kan inte förvänta sig att det kommer någonting gott. Donc moto azela teke eloko moko malamu ekokutawa. Halleluja. Och det är Jesus Yango de Jésus förmedlade till de som samlade det. azali koyebisa banto nyonso basangani mpona koyoka ye. Halleluja. Och som jag sa, därför det finns stor risk för de som läser Bibeln i mobil. Et yango na lobiki eza so na risque mpenza na bandeko basi kotanga
Biblia na mobile. För att Satan, det enda han vill att du och jag ska inte läsa Bibeln, vi ska inte förstå Guds ord. Satan alingi te ke yona nga totanga Biblia to comprendre makomi na Nzambe. Han kan tillåta oss komma till kyrkan, det är inget problem. Azotika biso na église sana problem. Han kan tillåta oss göra saker och ting, det är inget problem. Ko sala makambo sengi to sala. Men han vill inte att du och jag ska ha kontakt med Guds ord. Alingi te yona nga to za en contact na le För att Guds ord förändrar. parce que le Nzambe yango c'est pour changer. Guds ord förvandlar. Et ils ont transformé mon. Och han vill inte att människor ska bli förvandlade. Ya alingi te ba la transformer. Det är därför så det finns risk. Yamona bike zana risk. För att när du läser Bibeln i din mobil, Tamo zo kotanga Biblia na mobile. Satan passar på och skickar på meddelanden. Satan ayena nzela abali kotinda ba message. Ja, det är någonting som händer där i Kongo. Elo mo sala bina boka Kongo. Det är någonting som händer där på centralen. Elo mo lekina te central. Halleluja. Och vi är frestade att så fort man ser meddelande, man vill läsa det. Nous allons tenter dans le moment où communiquer message. Ozwi posa wana kotanga yo. Och när du gör det, Na tango tosalela. allt som sägs här, det går in och går ut. Nyonso ezolo ba awa ekokota ezobima. Halleluja. Det är därför ibland när vi frågar, vad predikar du förra söndagen? Det är så många som svarar. Yamona tunayiki toteki nini yengeleki ebele bakoki kozongisa maite. Halleluja. Esa ngale réponse pas. Varför? Pona nini? För att det kommer in Parce que ekoti och går ut. elimi kotoyo. Det enda Satan kämpar på att vi ska inte ta emot det Guds ord. Satan azokuna makasi to recevoir iloba na Nzambe. Halleluja. Så det är det han gör. Dagen att han kämpar. Yamwa sala ka butumoyi abundaka. Så det är därför du säger, ibland vi kan vara villiga att komma till övning, vi kan vara villiga att framförallt när det finns bröllop, du ser kyrkan fullt med folk för att vi är så upptagna, vi ska sjunga, vi ska göra det, och det är inget fel. Koza na posa zali ya koya awa kosa ko yema, kosa traîner, koya na mariage, ba ko baza occupé, eza fotité. Beaucoup d'églises pleines là-bas. Men när det är Guds ord, Mais na o etali siko lilo bananzam. det är inte många som har tid. E belete bazana pa. Halleluja. Och det är bara Guds ord som kan förändra. Kaka lilo bananzam e koki ko changer. Ingenting. Et là on s'entend. Halleluja. Är ditt hjärta som det här vägkanten? Ezali motema no? Utezali? Pemina balabala. Att det ordet tar ingen plats. Ke liloba ezozo esikati. Halleluja. Den andra stenig mark. Yami bale na mabanga. Och jag tycker den här för att Jesus själv tog tid att förklara vad det innebär, vad det betyder. Nazo se prana ko parce que Jésus a supposé kama ya olimbo la soki eni kolobani. Och han gjorde det för att lärjungarna frågade honom, men varför talar du i liknelse? Varför talar du inte bara direkt? Asala ko pamle parce que ba e koli batuna ki pourquoi nous sommes assessés? Pourquoi pas koloba kamba la moko? Halleluja. Han bara förklara. Awa sima abani kolimbo la. Den som sås på stenig mark är det som genast står emot ordet med glädje när de har det. Oyo baloni na lodge na mabanga bande oyo bazeko ya bailo bakuna esengo. Men de har ingen rot inom sig utan tror bara för en tid. När sedan möter lidande eller förföljelse för ordets skull så kommer de genast på fall. Ezana misisate bayame ngana mbanana moma moko basepeli nango tango sikoyo komekameko ya babosani nyonso. Halleluja. Här är en annan sak också. Apeso alobi. Ibland kanske ordet hamnar inte på vägkanten. Tango sulilo bale koina balabala tena koya balabala te. Och det kom in faktiskt i hjärtat. Eye mara moko na motema na yo. Med glädje de säger att de tog emot det med glädje. Balobi bayame ngona esengo nyonso. Inte gråtande. Na kolela te. Inte med sorg. Na mawati. De tog det med glädje. Bayame ngona esengo. Och det är det som han är. Hej pastor Tia. Pastor Ya mona Tia. batozo kanga pastor predika. Halleluja. De gjorde det med glädje. Basala mona esengo. Men det problemet är inte pastor Tia. Det är inte det. Eta te pastor ska predika ya monte. Halleluja. Men var faller E säd? wapi semence. Halleluja. De så när det kom in i den stenig mark. Baduke sebe kuina na bele ya mabanga. Det växte fort.
Ekoli na lombango mbana moko. För att det behöver inte gå in i roten, för att det fanns ingen grund att Parce gå in i que roten. que pezana misisate parce que base ezate. Halleluja. Men Kasi när lidande kommer, tango sikoyo pasi yaka. sätter ni nästan när lidande Ebisate kommer, vai pemena ke tango pasi yaka. när förföljelse kommer. Tango come kama yaka. Vet du, Persecution. vi känner en sann kristen genom lidande och förföljelse. Toyeba kama chrétien solo na nzela ya pasi pe persecution. Halleluja. Inte när allt går väl. Ezate ke na tango makamunisho tango la mala. Inte när det är som att dansa på rosor. Ezate ke za na tango ya kubina. I den tiden det är halleluja, yes, det är inget problem, det är inte det. Na tango kumisa Jesus obina, eza na problem te. Halleluja. Men när lidande kommer, Men tango ya pasi tango yaka. när du står där för att välja, antingen du lider Gud eller lider världen. Hotelilo wana opo na siko ke otosa nzambe to opo otosa mudini. Halleluja. Det är där det bestämt vem som verkligen är kristen. Ne maheba kasuki nani mukristo yaso. Och det står tydligt och klart att förföljelse för ordens skull. De kommer inte förfölja dig på grund av att du är så fin och vacker. Nej, på grund av Guds ord. E como bela clair mama lobike persecution ya pona liloba. Ezate koto za kitoko mais za pona liloba. Halleluja. Då faller man. E koi Då faller man. moto ya koi Varför? pona nini? För att ordet Parce que liloba fick inte rot. ezui espesa nisisate. Det gick inte in. E ke pesa na profondeur te. Det får bara ytligt. Ezai kana likolo likolo na superficie donc likolo likolo. Och så är det med många kristna idag. Ndenge ba chrétien de la liloba sa. Vi är så ytliga. Tozaka bo likolo likolo. Halleluja. Vi är så ytliga. Tozaka bo. Och det är inte bara vi. Ezaka bisote. Även lärjungarna. Même ye koni pe. När Jesus började tala om att de måste äta hans kött och dricka hans blod. Tango Yesu ayipsi ba oke sengeli balia nzoto na yena mela makila na ye. Då det var annorlunda. E kuma kile mususu. Bibeln säger Bibeli lobi. vem som ska äta hans kött Nani amakulia misuni och na ye. dricka hans blod. Pe komela makila na ye. Nej, hej då Jesus. Au revoir Yesu ngaite. Halleluja. Så det finns i staden där vi kommer, där vi säger att det här är bara Gud som kan hjälpa dig. Toyebike sika tuuti okolo baboyeke ikamboyo ezaka nzambe utakoyi kosalisa ngai. Så lidande gör att vi faller, eller förföljelse gör att vi faller, för att ordet har inte tagit plats i våra liv. Pasi persecution te sala ke ezali kokwisa biso. Pourquoi? Parce que liloba ezina na pena esika te na bomoi na biso. Halleluja. Halleluja. När man kommer till Sverige, Tango toyaka na mboka Suède, då har inget uppehållstillstånd. séjour ezali te. Men gifta dig med vem som helst för att bara få uppehållstillstånd. Bala n'importe qui pozwa séjour. Varför? Pona nini? Vi vill undvika lidande. Tolingi ko éviter pasi. Halleluja. Och det gör vi. Yasoni tosalaka bomo. Men även om vi gör det, Ata tosaleli yango. när vi kommer hit, Tango toyaka Yesu pedangana kukufa nayo. Yesu iskandemene. Ada pasataliwa nakobanga hilo. Ni lidande. Nakobanga hilo. Oh Yesu asali mosungi nanga nakobanga hilo. Yesu miye pale. Yo fruta ei. Mais sobangi déjà osali likambo sa koduna nzambo sala mona volonté na nzambe te. Oza kobanga. Du fruta reda. Du yori nothing utafroga Gud. Du fruta. Halleluja. Amen. Ordet har inte tagit plats. Liloba ezina no esikati. Halleluja. Halleluja. Gud vill att ordet ska ta plats i ditt liv, i mitt liv. Nzambe alingi liloba esika na bomoi na yo. Pe na bomoi na bana. Halleluja. Amen. Det som föll i tornebuskar eller tistlar. Oye koye kina bepine. Hos andra så ser den bland tistlar. Det är de som har ordet. Men världsliga bekymmer, bedräglig rikedom och begär efter annat kommer in och väver ordet så att det blir utan frukt. Na baoyo basali koyoka bakoyoka liloba yango kasi komitumisa ya mokili
na ngo richesse nde yango sala ke ilobango e ko sala effet. Alléluia. Kobota ba bomate. De Heer Frankfurt wie som bor här i Europa. Oyo mingi na biswa tofani awa na poto. När vi kom hit, Tangu toyaka na poto, vi hade bra relation med Gud. tozakapena na relation na munanza pe. Vi var människor som fastade 2 veckor. Ezana musuku basabaki laka muna bainga libale ta mususu. Alléluia. Men så fort vi har fått det vi ville ha, Na no mambo soto zui eloko tsala ko posa. fråga bara. Tuna siko mutuna. Varför du inte kommer ner? Puna nini koyaka na sote? Oloyo misala pinzado ke kanyi biso. No de bike yo no de go dite. Yo top mi obet. Alléluia. Mikolo fona sala extra pona zo préparer voyage. Yo mos yo ba extra yo forbere de tenresa. Vers liga de Chile. Komitumisa ya mon. Alléluia. Alléluia. Om jag ställer en fråga. So ina tuni mutuna. När vi dör, Mkoto kufa. vad ska vi ta med oss där i himlen? Toko beba nini na lolo. Inget. Eloko te. Fråga det som sitter bredvid. Tuna När vi dör, Mkoto vad ska vi kufa. ta med dig i himlen? Toko beba nini na lola. Maboko, maboko. Ingenting. Boko pa. Alléluia. Världsliga regimer, bedräglig rikedom, begär efter annat kommer in och kväver ordet så att det blir ingen frukt. Komitumisa ya momengo ya makamukini nde oya e toucher liloba e salike liloba ngwe ko bota bomate. Et tout fait. Alléluia. Det är därför du ser att vi kan inte ens vinna människor till Kristus. Ya mozo mona ke mo e planto kaimba tu ba e pa Yesu ezalite. Halleluja. För att vi är så upptagna med världsliga regimer. Doza okipe ya mingi na biloko oya muki. När ska du gå och vittna? Mukona mukone ko pina. När ska du ta tid och hjälpa de nya som kommer till kyrkan? Mukone ko zo tanya ko ele ba to siku ba zo ya l'église. De tiden som du har det är att jobba extra. Ta oza na kwa mloko sala ka obeta ka extra. Men även om du jobbar extra, vi vill ha pengar för att bygga. Det finns inga pengar, eller? Men ozo sala extra tuna kosa bongo to toka bongo zati. Halleluja. Amen. Världsliga regimer. Komitumisa ya mukili. Och Jesus sa, Yesu alobi. ni ska inte bekymra er med något. Komitumisa na eloko mokoti. Alltså, titta på fåglar. Tala bande. Jobbar inte, Basala kate. de sår inte, Banona kate. men de äter varje Yo dag. baliaka mkono mkono. Halleluja. Och du sätter deras mage, alltid är fullt med mat. Det är fullt. Mabumuna mamo les a toujours plein ya kotomo. Vem som ger dem mat? Nani anwa pesa mo mele.